full. Jag är för mig. Du har nyckeln. Jag har inte nyckeln. Du sa till William på här. Ta vadå? Nyckeln. Men jag sa att han skulle ta nyckeln. Ja, jag tänkte säga till William att ta nyckeln, men jag glömde det. Men då har vi varit på loppis hela dagen, så har ingen tagit med sig nyckeln här. Men det är... Ja. Sluta. Förlåt, lite mer. Men Lina, kan inte du leta upp låset med jackan så som du gjorde sist? Ja, ta den här. Så, kolla. Jag såg att annan ut. Ja, men jag står med en typ. Alltså, den här är alldeles för tjock. Ja, men nycka på nu. Ge inte upp så fort. Jaha! Och vad håller ni på med här? Bryter ni er in i på blanka van? Nej, alltså ni det bor bara någon dumskalla där som bryter in. Jag bryr mig inte om det. Så dum är väl inte. Jag kan tycka tycker framförallt han den här mörka killen. Fast jag tycker ändå hon tjejen verkar trevlig. Känner ni dem? Nej, kom sagt, bryter in nu. De har inte alla hjärtor hemma. Ingen fara, bryter in. Jag går. Tack då. Alla hjärtor, det var ju fatt själv för en jävla kärn. Och vad sa du då? Ja, nej, jag sa inget. Han sa att han ville ha hjärtor hemma. Precis. Ja. Tack så mycket. En och försäljning för han. Tack ska du ha. Öppna dörren. Jag försöker. Ja hörni, tycker ni om er lika dum som jag tyckte om er, så gör då så att ni går in och så gör ni tummen ner. För sånt förstår de här ungdomarna. Och tänk på det att de har en podcast, men gå då inte in, det är bara skit. Det är ingenting att spilla tid på. Låt bli den så ni inte hör mer av dem. De kanske lär sig till slut.